Hej på er! Jag hoppas att ni har haft en supermysig midsommarafton, att ni är taggade på nya veckan och framförallt nya månaden som börjar på torsdag börjar den. Jag har i alla fall laddat upp här med en liten kaffe. Jag har också laddat upp med så mycket nya planeringstillbehör inför den här videon. Och den här videon är också i samarbete med Personlig Almanacka som ni vet att jag älskar och som många av er också älskar. Så det kommer komma en till tävlingar på kanalen inom en väldigt, inte snar framtid, men om en månad ungefär. Och idag tänker jag att jag ska testa de här nya planeringstillbehören som jag har klickat hem. Först och främst är det ju faktiskt två pennor som jag har i dagsläget. Alltså jag har ju den här gråa och den här svarta pennan från Personlig Almanacka. Det är från ett märke som heter Uni och det är deras brush pens. Alltså såna här böjbara penselborstar kan man väl säga att det är här uppe i spetsen. Jag tycker i alla fall de här är jättehärliga, så att jag har också beställt då en ljusgrå och en brun som jag tänker att vi ska toktesta idag. Så att de ser jag verkligen fram emot. Sen har jag också beställt en vit bläckpenna. Den kommer från ett märke, ja det är också Uni. Uniball heter den. Och det är deras vita bläck och jag ser verkligen fram emot att testa den. Se hur bra den är, se om jag kan, alltså om den är täckande, om den är pigmenterad och sånt där. Så den ska jag också testa idag. Och sist men inte minst har jag också beställt ett nytt omhölje till min friction clicker. Alltså nu vet jag att jag har mitt friction clicker bläck, alltså det här svarta suddbara bläcket i en rosa behållare i dagsläget, och jag blandar ju alltid ihop min rosa penna och min svarta penna och så sitter jag där och så börjar jag skriva och så bara fasiken jag har fel penna och ja, så det är därför jag har beställt den nya i alla fall. Och sen vet ni vad Personlig Almanacka har gett ut? Jag är så taggad på det här. De har gett ut washi tapes. Jag kommer också använda den här lite grann i dagens video. Jag har inte riktigt ett rosa tema i dagens video utan jag har ju mer ett skogstema eftersom att nu börjar juli. Jag kommer åka till Norrland. Jag är så taggad på det. Och förlåt att jag babblar så mycket, men jag har saknat er. Det är därför jag babblar. Men ja, den här tejpen, jag vet inte hur bra ni ser, men ni kommer få se den lite bättre senare när jag sätter igång kameran ovanifrån och sådär. Men den här ser jag verkligen fram emot att testa. Den ser så jäkla snygg ut och de har supermånga olika tejper. Jag beställde bara en. Jag borde beställt fler nu känner jag. Jag beställde bara en. Jag får se vad jag tycker om washi tapes. Jag har ju aldrig använt det i mina bullet journals innan. Och sen, sist men inte minst, så har jag beställt nya pennor. Och de här pennorna, jag blir så lycklig i själen. Vänta, jag ska ta bort det här, den här pappen. Jag tycker det ser så tråkigt ut med sån här papp. Jag ska bara ta bort den här, en sekund. Så där, här har vi pennorna. Superfina, ni kommer få se dem lite bättre också när jag sätter igång min kamera här. Men jag tycker att det är jättefina kulörer. Och det är ju samma märke som mina understrykspennor. Vilket betyder att det borde vara väldigt lik kulör på till exempel den lila och sånt där. För jag har ju inga lila pennor i min nuvarande sån här, ja den här är också från Personlig Almanacka från Uni. Och den här är då från Stabilo. Så att jag antar att den här som är stabil och som är samma märke som mina understrykspennor lär ju vara jättelik kulör på de understrykspennorna. Gud vilket svårt ord. Understrykspennorna var det jag försökte säga. Så att då kan man ju matcha och hålla på sådär. Superkul. Men ja, vi ska köra igång. Jag ska sätta igång kameran här bara och hoppa över till en voiceover. Okej hörni, nu är det äntligen dags att skissa upp nästa månad. Och jag har väntat så länge på det här. Jag är så taggad på att starta en ny månad, ett nytt kvartal och dessutom den absolut bästa månaden på hela året om ni frågar mig. Eller ja, det finns många månader som är helt och hållet fantastiska, men juli har en speciell plats i mitt hjärta i år eftersom att jag ska till Norrland och jag har ju Norrland som mitt happy place. Alltså det är ju det bästa stället på hela jordkloten ifall ni frågar mig. Så jag är jättetaggad på den här månaden. Jag vill bara att den ska komma igång så att jag fyller i alla mina trackers och så att jag får leva fullt ut och bara skapa massa content och lägga upp på YouTube och allt det där. Så att jag börjar med att skriva ett citat som lyder "The mountains are calling and I must go". För jag tyckte det passade jättebra in på den här månaden. Och sen gjorde jag lite bergstoppar, en liten solnedgång och fyllde i med lite rosa och lila och blått. Därefter gick jag in med den här bruna kulören som jag har skrivit citatet med också och gjorde även lite
träd här nere som ni ser. Och jag måste säga det att de här bruna och ljusgråa kulörerna tillsammans blev jättefina. Och dessutom älskar jag ju att ha brunt och rosa ihop. Så att det här blev en superfin sida tycker jag. Kitchen light, we both look for a sign, and you say these are troubles of mine. Weary thoughts of breaking up. På nästa sida gick jag in med lite skrivstil och skrev juli, och därefter skissade jag vidare på de här bergen så att det skulle se ut som en hel sida, och sen så gick jag in med lite träd längst ner. 'Cause I was there by your side, with my eyes open wide, and I know that will always be true. There were no reasons why, guess all beauty must die. We try hard but we all so reckless. Nu är det dags att gå vidare på min månadsöversikt, och för min månadsöversikt så vill jag göra ett lite annorlunda tema, och jag testade här ifall det gick att skriva med den här vita pennan på det bruna, och det gick jättebra. Jag är så imponerad över hur pigmenterad det här vita bläcket är, så det kan jag verkligen rekommendera. Jag länkar det nedanför ifall ni undrar vilken penna det är specifikt. Och jag gjorde då små träbitar kan man väl kalla det. Jag vet inte riktigt vad det ska föreställa, men jag tycker det blir jättefint. Och därför skrev jag alla dagar så här. Jag gick också in med lite bergstoppar för att forsta mitt tema, och därefter fyllde jag i med en rosa kulör. Jag tycker det här blev så himla fint tillsammans med den bruna kulören. Sen har jag en liten sidokolumn här som ni säkert ser, där jag skriver symboler, och det här är då ett litet fält för min symbolsida kan man väl säga. Jag har ju en symbol för att ladda upp, jag har en till symbol för att ha YouTube, en till symbol för Instagram och ytterligare en symbol för blogg, eller ja, symbol, det kommer vara färger rättare sagt. Och sen har jag en liten checkmark, och jag har också en symbol för när det är inställt, och drar jag bara över så där med ett streck. Och när det kommer till de här färgerna så är YouTube rosa, Instagram är gult och blogg är lila. Och nu är det dags att gå in med de här små boxarna. Jag önskar att jag hade gått in med linjal och gjort väldigt raka boxar, och dessutom gjort boxarna i en brun kulör. För jag tyckte att brunt och svart passade inte så bra ihop, men när jag väl hade börjat så tänkte jag att det är lika bra att jag kör på de här bruna eller svarta boxarna. Och så får jag köra brunt nästa månad ifall jag känner för det. Och jag blev ganska nöjd med det här uppslaget, men jag önskar som sagt att jag hade gjort lite rakare linjer och att jag hade haft en brun kulör istället för den här svarta. Nu när alla boxar är utritade så är det dags att trycka in min lilla uppladdningssymbol här. Ni ser att jag lämnar lite utrymme på vissa dagar, och det är för att jag har ett publiceringsschema i juli, så jag kommer publicera varje tisdag, torsdag, lördag och söndag. För i juni, som jag precis har avklarat här, så hade inte jag något publiceringsschema, utan jag bara körde lite hejvilt, och det blev inte alls bra, och jag kände mig så ostrukturerad och allting var bara ett stort kaos. Så därför har jag ett publiceringsschema på YouTube i den här månaden helt enkelt, och det känns superbra. Close your eyes, get out of your skin. All it is matters, let it in. If I could, I would.
gick också in med lite himmel, en liten ljusblå kulör. Och därefter gjorde jag lite ljusrosa bara bakom symbolerna. Och jag gick också in med en väldigt rosa kulör där på checkmarken. Och jag testade också den här washi-tejpen. Och jag är ju inte van vid washi-tejp ännu. Jag hade inte tagit fram någon sax. Så jag fick sitta här och pilla med den där tejpen i en evighet kändes som. Men jag tycker ändå att det blev ganska gulligt. Och jag kommer definitivt testa den mer i nästa månad. Därefter skrev jag ut alla dagar så här som ni ser med den här lilla svarta pennan som jag tyckte jättemycket om. Den är perfekt för detaljskrivning eller detaljritning. Däremot ångrade jag mig en sekund senare och kände att nej, men jag borde nog gå in med en svart liten ruta och sen gå in med en vit kulör ovanpå så att jag skriver dagarna med vit kulör. Så jag gjorde det på alla små dagar istället. Och det är väl här jag känner att det hade varit mycket finare ifall jag hade fyrkantiga rutor. För som ni ser så blir det ju en ganska, vad ska man säga, klottrig liten månads- eller dagsdatumstämpel helt enkelt. Datum är ifyllda så nu går jag in med en gul understrykspenna för att skriva Q&A på varje söndag. Och det här gör jag för att jag hade nämligen en Q&A tidigare i veckan och då var det jättemånga av er som skrev att jag borde fortsätta med det. För ni kände att ni fick lära känna mig bättre, att det var mysigt att bara hänga en stund och ställa massa frågor och sånt där. Så det tänker jag att jag ska göra i juli. Så får vi se ifall ni vill att jag fortsätter med det i augusti och september eller ifall ni känner att ni har fått lära känna mig nog. Därefter är det dags att gå in på min self-care tracker-sida. Och först och främst skriver jag self-care och därefter går jag in med den här väldigt tunna lila kulören. Och de här tunna pennorna från Stabilo, de är jättetrevliga att skriva med. Jag har ju använt den svarta mest, men jag kan också säga att de i färg är jättepigmenterade och de känns helt och hållet fantastiska att hålla i handen. Det känns så proffsigt och mysigt. Och just när det kommer till mina trackers den här månaden så har jag bytt ut lite grann eftersom att det är semester. Så det jag har är hudvårdsrutin, ansiktsmask, B12-vitamin, SPF, tvätta håret, hårtablett, sola, powerwalk, utebad, flossa och äventyr och sen läsning. Och det här är ju verkligen semester edition och jag ser så mycket fram emot att fylla i de här. Och ifall ni är sådana som också glömmer solskyddsfaktorn när ni ska till stranden och i slutet av dagen ser ut som en stopplykta som jag i princip alltid gör på sommaren, det är hemskt, så kan jag verkligen rekommendera er att skriva in SPF som en liten tracker. För jag har ju märkt att nu när jag har börjat med trackers sedan några månader tillbaka så har jag fått så mycket mer koll på hur lite jag faktiskt gör saker som jag tror att jag gör mer utav. Alltså jag har alltid trott under alla år att jag smörjer väl in mig med solskyddsfaktor och jag är väl jättebra på att dricka vatten och jag går väl jättemånga steg varje dag. Och nu när jag har trackat mig själv ordentligt så har jag fått en realistisk bild av hur sämst jag är på de här punkterna. Så ifall ni är likadana, kör en tracker. Alltså oavsett vilket område det gäller så är en tracker det absolut bästa sättet att motivera i alla fall mig och känna att man kommer någonstans, se att man gör framsteg, känna sig duktig, känna att man har koll på sitt liv. Och ja, ni förstår säkert att jag älskar trackers. Så ifall ni har någonting ni vill förbättra eller någonting ni vill ha koll på så börja tracka det helt enkelt. För att man lär sig så mycket om allting man trackar, det är helt sjukt. Ja, hur som helst, som ni ser här så har jag också utebad som tracker. Och det är för att jag älskar ju att bada. Och jag kommer ju åka upp till Norrland och jag är jättetaggad på det. Så jag vill tracka och se liksom i efterhand hur mycket badade jag när vi var där uppe och sådär. För att se, hur vi hade det i trackerformat. Det kanske låter jättekonstigt och jag vet att många kanske inte kan relatera, men jag är en sån person som vill kunna se tillbaka och känna så här: åh vad mysigt vi hade, vi badade varje dag. För att man kanske inte minns det i vanliga fall. Ja, hur som helst, jag har också flossa här som är en viktig punkt. För att jag vill ta hand om mina tänder. Och sen har jag också äventyr. Och det är kanske många som undrar, vad då äventyr? Vad menas med det? Och med äventyr så menas ju liksom saker som känns som ett äventyr helt enkelt. Tältning, eller sova i en liten konstig koja i skogen, eller
gå och plocka hjortron på myren, alltså sådana äventyr, semesteräventyr, någonting man mår bra utav och som skapar riktigt härliga minnen helt enkelt. Jag går också in med en liten brun ram runt varje mini-tracker här. Jag tyckte det blev jättefint och det ramar ju in trackerna bättre också så att det ser lite mer strukturerat ut, så att det inte ser så slarvigt ut och sådär. Och nu är jag klar med den här sidan, så nu ska vi gå vidare till städning, hörni. Och när det kommer till städning kommer jag ha samma tracker som förra månaden. Vänta, innan vi går vidare till städningen så kommer jag på här att jag ångrade mig gällande ramen på mina små rubriker, så att jag gick in där på self-care också. Men ja, när det kommer till städningen så kommer jag ha exakt samma punkter som förra månaden. Så jag tänker att vi kanske bara ska snabbspola det här och få det gjort liksom, så att vi kommer vidare till nästa sida. Alla trackers för städningen är klara, så nu är det dags att gå vidare till min Instagram-tracker. Och det här är ju första gången som jag någonsin trackar min Instagram. Alltså min Instagram har jag haft i tusentals år känns det som. Men jag har aldrig riktigt hållit på med Instagram, jag har aldrig varit värst aktiv. Men jag älskar att lägga upp på Instagram. Jag tänker att ifall jag gör en tracker så kanske jag blir mer aktiv och kanske ser hur illa min uppdatering faktiskt är. Och kanske känner att det är mer motiverande att lägga upp någonting, för att jag älskar ju att lägga upp på Instagram. Det är bara det att YouTube prioriteras alltid och då blir det att jag prioriterar att filma istället för att fota, och då kommer det liksom inte upp så mycket på Instagram. Så den här månaden så vill jag ändra på det och därför går jag in med 2 stycken mini-trackers först och främst som jag ska fylla i alldeles strax. Men jag gör också små rutor, och de här rutorna kanske ni känner igen från min YouTube-tracker. I de här rutorna kommer jag nämligen skriva 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare, och sen kommer jag checka av så fort jag har lagt upp någonting i mitt flöde på Instagram. Så de här rutorna är alltså bara till för mina posts, alltså mina inlägg i flödet, och inte till för stories. Jag gör också små statistikrutor där jag skriver lite olika siffror på vart jag är i följarantalet helt enkelt. Men först ska jag också in med mina mini-trackers över posts, alltså inlägg i flödet, och sen också över stories. Så att jag kommer ju ha 2 olika separata trackers. Så jag kan se hur många dagar storrade jag, hur många dagar la jag upp ett inlägg helt enkelt. Och i de här statistiktrackersarna så kommer jag ju skriva siffror som sagt. Och jag vet ju inte ifall det kommer bli så att jag får checka av alla mina små boxar. Men jag hoppas ju det. Jag har ju aldrig hållit på med Instagram, så jag vet ju inte hur fort det kommer gå, ifall vi kommer upp till 2100 följare eller ifall vi stannar på kanske 2050 som det står där i mitten, eller ifall vi bara kommer till 2020. Vi får se. Hur som helst så går jag också in med lite brun kulör, och nu är det dags att gå in på nästa lilla tracker. Och jag vet inte om jag sa det, men här kommer jag ha min blogg-tracker. För att jag älskar att skriva inlägg, jag älskar att fotografera. Det är ju fotograferandet som tog mig in på YouTube från första början. Jag började ju med fotografering, jag älskar fotografering. Det är liksom det som har lett mig in på att skapa content och sånt där. Som ni ser här så gör jag 10 stycken boxar för att kunna checka av 10 inlägg, och sen gör jag lite större boxar som då symboliserar små statistikboxar. Och i de boxarna kommer jag skriva topp 250, topp 200, topp 150, topp 100 för att då se vart jag är på bloggtopplistan. För det finns ju nämligen en bloggtopplista där jag bloggar på now, och det är ganska kul att se lite hur man klättrar på den under den tiden som man uppdaterar sin blogg och sånt där. Jag har ju inte uppdaterat min blogg på evigheter. Alltså det var ju flera år sedan som jag uppdaterade regelbundet. Så jag får se lite hur snabbt det går att klättra på den här listan. Men det är ju faktiskt inte det viktiga. Utan det viktiga är att jag får lägga upp mina bilder. Att jag får skriva upp texter. För det är det som jag älskar med bloggandet. Men ja, hur som helst. Här skriver jag då mina topppunkter. Och jag gör också en liten rubrik. Problemet är dock att jag ångrade mig gällande den här lila understrykspennan. Så att jag gick in lite senare nu när jag hade stängt av kameran och gjorde en brun bakgrund med vit text, och lika så här på Instagrammen, för att det blev lite för färggrant för mig. Så att ni får tänka bort att det är väldigt gult och lila nu, och försöka föreställa er att det är en brun bakgrund med vit text. Ja, hur som helst, jag gick också in här med en liten publicerat tracker kan man väl säga.
Och den här trackern, den är exakt likadant uppmallad som min vanliga YouTube-tracker som ni kanske sett i tidigare videor. Det vill säga att jag har en liten stapel med alla datum över månaden. Så att jag har 1 till 30. Är det till 30 eller är det 31? Det är 31 den här månaden, va? Ja, hur som helst så har jag alla datum så här. Och sen så drar jag ju små streck från de datumen som jag antingen då har lagt upp någonting på Instagram eller bloggen. Och hur jag kommer se skillnad, det är ju genom att ha en lila understrykspenna på blogginläggen och en gul understrykspenna på Instagraminläggen. Då är det dags att malla upp min YouTube-sida återigen, och det här är ju en sida som jag antagligen kommer fortsätta med så länge jag håller på med YouTube, för att den har hjälpt mig så mycket att hålla koll på YouTube, att se när jag uppdaterar, se hur mycket jag har uppdaterat, och jag älskar den här sidan för att jag blir jättemotiverad. Och det som jag kommer börja med är i vanlig ordning att göra en sån här liten mini-tracker och små rutor som jag kommer skriva siffror i för att då ha koll på hur många videor jag publicerar, och så kommer jag då checka av varje ruta så fort jag publicerat en ny video helt enkelt. Och den här månaden kommer jag fokusera på att publicera 20 stycken videor istället för 26 som har varit tidigare mål, för att förra månaden blev ett kaos med så mycket videor eftersom att jag inte har någon videoschema och sånt där, speciellt därför liksom. Så jag känner att jag behöver lite lugnare tempo den här månaden. Och här nere gör jag också en liten statistikbox kan man väl säga. Så i första rutan skriver jag 2030 och sen 2050, 2070, 2090 och sen 2100. Och i sista rutan kommer jag skriva vad jag har i slutet av juli helt enkelt. Så att det ska bli spännande att se vad vi landar på efter den här månaden. Men jag skriver in alla små siffror här för att se hur många videor jag uppnår. Jag hoppas att jag kommer upp i alla 20. Och jag skriver också i min lilla mini-tracker för att då kunna ringa in varje dag som jag lagt upp en video. Och när det kommer till mina videor den här månaden hörni, så vill jag verkligen fokusera på att göra lite färre videor men även lite längre videor som är mer personliga, som är mer välarbetade och som ger er en väldigt klar bild av min vardag och mitt liv, istället för att det bara är lite glimtar här och där och väldigt mycket städorganisering. Det kommer självklart vara städorganisering fortfarande. Jag kommer inte gå ifrån det. Jag kommer fortfarande planera och allt det där som ni älskar. Men jag kommer vara lite mer personlig och jag hoppas att ni kommer tycka om det, som att det är många som har efterfrågat det. Och nu hörni, så är det dags att göra den här vanliga publiceringstrackern igen, där jag kommer skriva alla datum och sen skriva i alla videor som jag har publicerat under månaden. Och nu är det dags att gå in på månadens sista uppslag som först och främst består av min sömntracker. Och jag valde att göra en väldigt enkel den här gången. Jag skrev bara sömn, gjorde lite berg och sen gick jag in med min vanliga mall som först och främst består av en topplist här som ni ser. Där jag skriver i alla tider från klockan 21.00 till 8.00 på morgonen. Och för er som inte har gjort en sån här sömntracker eller ens har reflekterat över er sömn innan, så kan jag verkligen rekommendera er att göra det. Det här har hjälpt mig jättemycket att rädda dåliga dagar. Jag har vaknat upp ibland och känt mig helt och hållet förstörd. Och då har jag insett att jag sov inte så bra i natt. Jag vaknade mitt i natten 2 gånger. Och det är kanske därför jag är ganska trött. Och då kanske jag behöver en extra kopp kaffe eller en extra stor frukost eller en extra lång promenad. Och det har verkligen räddat mig. Så det kan jag tipsa om. Och sen går jag också in på min tacksamhetslista här. Och det är också någonting jag verkligen kan rekommendera er att göra. Jag älskar att vakna upp varje morgon och starta morgonen med att tänka: vad är jag tacksam över idag? Det kanske låter lite flummigt och jag förstår att det kanske känns lite flummigt i början. Men det är någonting som verkligen får mig i alla fall att tänka så mycket mer positivt. Och nu är det dags för månadens flip-through. Först och främst har jag det här citatet och den här extremt mysiga solnedgången i bergskedjorna. Därefter har jag min månadsöversikt med massor av tomma dagar som jag ska fylla ut med YouTube och Instagram och blogg och så vidare.
Och därefter så har jag min self-care och städningstracker. Och det här är ju allting som jag vill tracka den här månaden. Och jag är så glad över att jag har fått in alla punkter också som är viktiga för mig. Så det ser jag fram emot. Därefter har jag Instagram och blogg-tracker som jag ser så mycket fram emot att testa för första gången här i min bullet journal. Och efter det så har jag min berömda YouTube-tracker som jag har varje månad. Och jag ser fram emot att se vart vi hamnar i slutet av månaden på prenumerationsfronten. Och sen efter det så har jag sist men inte minst min sömn- och tacksamhetslista. Och det hörni, det var allting för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den, tyckte det var roligt att hänga med mig en stund. Och jag hoppas också att ni är lika taggade på juli som jag är. Jag är så jäkla taggad. Jag vill bara att jag ska sätta igång nu så jag får hålla på i mina trackers och hålla på med mina blogginlägg och Instagram och YouTube och hela köret. För att jag är så taggad. Ja, hur som helst, tack för att ni har kollat. Jag hoppas vi ses i nästa video. Ha det så jättebra nu och ta hand om er. Mwah!